Övertidsförlust mot Älvsjö, kan du berätta lite? Ja, det är en match där vi ligger under från start. Vi får en tuff start på matchen, men vi växer in i det mycket mer. Tyvärr får de in ett snöpligt mål där på slutet. Men känns som att ni gör en väldigt stark insats. Ja, men det tycker jag ändå. Vi steppar upp rejält och gör det bra. Stor fråga, men hur skulle du sammanfatta säsongen? Väldigt mycket upp och ner, berg och dalbana. Men nu på slutet tycker jag att vi har skärpt oss och verkligen gjort det vi ska. Och det märks. Hur har det varit att få hit syrran? Det har varit kul. Det är kul att spela med igen. Vi känner varandra innan och utan. Redan på onsdag, DM-final mot Hagunda. Förväntningar där? Ja, det blir femte gången den här säsongen vi möter dem. Men vi ska ju ta revansch efter den lika matchen senast. Vad tror du krävs i seger där? Jävligt hårt slit bara.